God morgon från Pareto-desken tisdagen den 23 juni. Igår gick Trumps handelsrådgivare Peter Navarro ut till Fox News och sa att handelsavtalet mellan USA och Kina är över. Det här skrämde såklart upp den asiatiska marknaden, men Trump var snabbt ute på Twitter och skrev att den här handelsdealen inte alls är över utan den är snarare intakt. Och därefter gick även då Peter Navarro ut och sa att handelsavtalet fortfarande gäller, vilket fick de asiatiska börserna att pusta ut och de handlas nu upp under morgonen. Hongkong och Shanghai-börsen är upp ungefär 0,5%. På agendan idag har vi en hel del makrostatistik. Vi har precis fått, eller vi har redan fått japansk PMI, vi får senare idag PMI från Tyskland, Frankrike, EMU och Storbritannien. Och då är det alltså de preliminära PMI-siffrorna för juni vi får in. Alligator Bioscience har fått amerikansk patent för sin läkemedelskandidat Ator 1017. Och här på Pareto så har vi höjt riktkursen på två bolag. Det är Dometic och det är Munters. Dometic behåller vi vår köprekommendation på och höjer riktkursen från 85 kronor till 93 kronor. Även Munters behåller vi vår köprekommendation på och höjer riktkursen från 50 till 55 kronor. Anders Roslund, ingen jättehöjning, men varför ska man köpa Munters tycker du? Jag tycker att det är i grunden är kvalitetsbolag som är inne i intressanta nischer som handlar om luft och miljö och energiåtervinning med befuktning och avfuktning som viktiga ingredienser. Mm. Det låter ju inte jättespännande, men det kanske det är. Ja, temperatur och klimatkontroll är väldigt viktigt i jordbruket som står för ungefär 30%. Och då pratar vi om modernt jordbruk. Mer industriell, modern produktion. Sen är det väldigt viktigt när man håller på med datacenter, produktion av litiumbatterier. Jag kunde fortsätta att det här med att ha ett perfekt klimat i en viss typ av produktion är väldigt viktigt. Så nästan 50% av försäljningen är till sektorer som jag tycker växer lite snabbare i ekonomin. Mm. Hur ser marknaden ut för Munters då? Ja, den är lite stabil, lite mer stabil än för andra verkstadsbolag. Vi är ju ledda för det här covid-19-effekterna och det är klart att det blir ju en liten smäll för dem också här i andra kvartalet. Men tittar man lite längre så tror jag att det kommer att kunna se ganska bra ut för dem. Mm. Vad tror du om sommaren för Munters? Har vi någon dålig rapport att vänta oss som med alla andra bolag? Jag har justerat upp prognoserna lite för Q2 för att de har en hel del besparingsprogram på gång och sen ska hela bolaget gå igenom en strukturell förändring. Man ska minska produktsortimentet med 40% och man ska modularisera de olika produkterna så att man får större effektivitet och då ska man höja marginalen upp till 14%. Mm. Det är det som är målet och där är man inte riktigt idag, men det är ju det också som utgör potentialen. Vad har de för marginal nu? Ja, man ligger runt en 12%, så att man har en bit kvar. Mm. Tack så mycket Anders och missa inte vår intervju som vi släppte igår. Det är med vår analytiker och det handlar om Vicor Pharma. Ett spännande läkemedelsbolag och de har en lovande läkemedelsprodukt inom cancer. Så den tycker jag att ni ska lyssna in och sen så får ni ha en fin dag så hörs vi igen imorgon.